liksom som... Wow! Nu var det ingen... Ja, oh, okej. Okay. Here it comes! Åh, nästan har tjärn sig! Och så går den! Vad är det? Vad är det? Den kommer inte vara god, Robin. Den kommer inte. Den kommer inte vara lika god som du. För sent nu. Too late. Vänta. Jag åt min med en sked. Åh, herregud. Ska vi röra om lite grann? Nej, det kommer vara lite bättre. Akta skummet. Saftigt. Alltså ditt jävla skatt, jag orkar inte. Tack för att jag smakade. Ja, jo. Jag tar den här. Det var riktigt god. Pröva, jo. Alltså den ser för jävlig ut. Det är det här ser. Man litar inte på dem när de ser att de är jätteäckliga. Alla gillar olika saker, det är för jävligt.